Så nu ska vi testa ett nytt spel, eller inte testa ett nytt, jag spelade i Tasty Planet i förra avsnittet, men nu ska vi testa Tasty Planet Forever! Eller vad är det där? Jag hann inte riktigt se, det är kanske en mus, ah, en mus måste vara, det kan inte vara en katt, eller? Okej, det var en gigantisk grotta. Mina vänner, har ni spelat Tasty Planet någon gång? Och i så fall är ni grymma på det. För jag kan ärligt erkänna, jag är inte bara, är en bajskorv? Jag vill inte åka in en bajskorv. Men däremot vill jag äta upp bajskorv. Eller ja, det där är lite konstigt, men jag skulle vilja äta upp den, för då är jag större. Okej, wow, jag kan öppna upp den här nu. Yes, är det du lillrottan? Du kommer vara väldigt, väldigt liten snart, för jag kommer bli mycket större. Och då ska jag äta upp dig, hör du det? Sådär ja, okej. Vi är nu alltså 3 centimeter stor, så jag antar att vi är någon liten minirotta här. Okej. Vi äter upp alla kackelacker, för de ger mera näring och vi kommer kunna då... Okej, det var nära. Och då kommer vi kunna växa ännu snabbare. Och jag vill fortfarande äta upp bajskorven, eller croissanten, eller vad det nu är. Whoop, och whoop, och whoop. Tack så mycket, du smakar bra. Vi ses nästa gång när du kommer ut genom min rumpa. Okej. Nu ska vi skärpa oss här. Vi kan hålla på att snacka och vi kan hålla på att skämta om larviga saker. Men det är faktiskt väldigt, väldigt viktigt, mina vänner, att jag håller fokus nu. För jag har bara 1 minut kvar på mig. Åh nej! Okej, vi måste faktiskt öka nu. Kan inte jag få äta råttorna nu? Snälla, jag vill vara tillräckligt stor för att äta de här kanske råttorna. Det hade varit så snällt ifall jag fick göra det. Hör du det eller? Så kan det komma en råtta nu så jag får se. Yes, jag kan äta råttorna. Okej, då kommer vi kunna bli mycket så mycket större, snabbare. Okej, vänta, är det här, det känns som att det här är mycket svårare än vad det tidigare har varit. Okej, vi ska se här. Boom. What, hur ska jag hinna med det här? På riktigt? Okej. Eller vänta nu, tiden räknar inte ner. Jag ser nu vad det gör. Det räknar ju uppåt, räknar på någon där. Och nu blev det större, nu fick vi tillgång till hela köket här. Och jag förstår att de vill släppa ut mig och äta upp allt det här. För kolla mina vänner, det här är inne på en restaurang. Skulle du vilja äta på den här restaurangen eller? Nej, jag skulle inte tro det. Därför släpper de ut en råtta, tror jag att jag fortfarande är. För att äta upp andra råttor. Okej, jag är kannibal också, strunt samma. Kan vi äta upp den här kniven? Det hade varit lite knasigt om vi kunde göra det. Men det lär inte vara så hälsosamt om de frågar mig. Okej, vi drar hitåt, vi tar den där. Och vi tar dig, och vi käkar upp allt och alla. Vänta, alltså det här tar tid. Det här tar väldigt lång tid. Men vi ska försöka klara av det här nu. Wow, vi kan äta upp kniven. Ouch, min mage. Och vi kan äta upp bajskorvarna. Äntligen kan vi äta upp knivar och bajskorvar. Det var min stora dröm när jag var liten. Var det någonting jag ville äta så var det en bajskorv och en kniv. Helst tillsammans. Oh, en vinflaska också. Säg god dag, den tar vi också. Vi är inte dans med den. Vi tar och äter. Vi tar och bajsar ute snart också. Jag undrar hur det kommer göra att bajsa utan kniv. Det är den stora frågan. Jag tror inte riktigt jag vill vara med om det. Wow, titta vad stor det är. Ah, det kommer människor. De försöker fånga mig nu. Okej, all right. De här människorna är livsfarliga. Kommer vi kunna äta upp människorna till slut? Det här undrar jag nu. För vi är just nu 23 cm stora. Och om vi blir tillräckligt stora sen. Åh nej. Då borde vi kunna äta upp människorna också. Det hade varit så roligt. Ursäkta mig, jag ska inte störa dig. Jag ska bara äta upp lite vinflaskor och gamla knivar här. Och bajskorvar. Varför ligger det bajskorvar på marken? Just det, är inte bajskorvar, det är croissanter. Så där, vi trycker i oss här också. Bumli bangli bangli bum. Just nu 31 cm stora. Woo! Okej, det här är faktiskt riktigt, riktigt bra. Men frågan nu är, vart ska... Åh nej, jag är för tjock. Kommer inte igenom här. Okej, vi tar den här vägen istället. Okej, det är lugnt, det är lugnt. Jag har full koll. Så där, de slänger ut mer och mer grejer känns som. Jag äter upp grejer, men sen slänger de ut nya grejer. All right, eller så gör de inte det. Det kanske bara jag som har... Åh, jag kan äta upp människor! Jag äter upp människor, mina vänner! Det här är den bästa dagen i mitt liv! Åh, yes! Äntligen får jag äta upp människor. Jag har drömt om det här hela mitt liv. Åh, kom tillbaks det! Man! Okej, vi har snart... Snart har vi faktiskt ätit upp allt vi kan äta upp här. Kan vi äta upp de här stackarna? Nej, det kan vi inte göra. Okej, ingen fara. Kan jag äta upp borden? Nej, jag kan äta upp stolarna. Nej! Åh nej, där åt de upp stolen och den här personen som väntar på sin mat. Fatta det, mina vänner. Man sitter där och väntar på restaurangen och tänker att okej, jag vill vänta på maten. Jag är hungrig. Jag ska äta upp mat nu. Typ en gammal hamburgare eller någonting. Så visar det sig att man själv blir uppäten av en råtta. Det är inte särskilt roligt. Men! Det gick ju galant. Och nu... Det var nog en katt, tror jag. Jag vet inte riktigt. Vi kör på nästa bana nu. Okej, mina vänner. Vi börjar här. Ouch, jag är inte tillräckligt stor än. Vi är nu utomhus. Vi har tagit oss ut från det här det konstiga restaurangen. Och nu kommer vi faktiskt kunna gå runt och äta pudlar, som man brukar göra. Ursäkta? Ursäkta, vart är alla pudlar?
Har du sett en pudel jag kan äta? Nej, det har han inte gjort. Vad skulle gjort det? Och varför är det en massa pudlar här? Det här är så konstigt. De kanske har haft en pudelkannibal här. Och sen alla pudlar rymt från kannibalen och ut på gatorna. Och sen blir de uppätna av en liten råtta som egentligen är mindre än dem. Men den blir de uppätna. Den stora frågan är också, hur tusan får jag plats? Ouch! Hur tusan får jag plats med alla de här grejerna i min mage? Det verkar lite overkligt om du frågar mig. Jag hatar overkliga spel! Eller ja, det gör jag väl kanske inte. Wow, vänta. Nu kan vi faktiskt äta upp de här också. Boom, boom. Oh, nice, nice, nice. Det där är bra. Vi behöver bara fokusera nu så kommer allting gå jättebra. De där människorna, de är som en liten snacks för mig, ska jag säga. De är som en liten godbit. Jajamän, det är det. Åh nej, vi kan äta upp turister. Men jag undrar, vad kan vi äta upp sen? Kan vi äta upp de här träden? Det är kanske nästa steg att vi kan äta upp träden. Det har varit väldigt, väldigt nice. För vi äter väldigt, väldigt mycket kött. Oh, en cykel! Vi äter väldigt, väldigt mycket cyklar nu. Och kött. Det är alltid bra att ha en blandad kost. En varierad kost är bra, mina vänner. Det ska ni komma ihåg. Så äter ni mycket pudlar om dagarna, så se till att äta lite människor också. Träd menar jag. För det innehåller mycket växter. Så är det. Löv finns på träd och träd finns det här och jag äter upp allting. Och jag vet inte vad jag håller på med nu, men det gör väl ingenting. Vem bryr sig om vad jag håller på med? Okej, åh, kolla vad tjock jag är nu. Okej, vi äter upp med cyklisterna. Bam. Okej, bra. Boom, boom. Jag tror inte vi ska satsa på de här små pudlarna. De ger inte så mycket näring. Vi blir inte så stora utav det, mina vänner. Utan vi ska fokusera på cyklister. Go ahead. De där. Boom, boom. Okej, cyklisterna är viktiga. De är jättebra. Snart borde vi kunna börja slassa i oss med träden också, som sagt. Det är varierad kost. Ni vet att jag pratade om förut. Väldigt, väldigt viktigt. Okej, bam. Okej, jag fick båda på en gång. Boom. Okej, okej, vi tar dem här nu. Bummeli, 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 bum. Åh nej, vad bra. Okej, det är lugnt, det är lugnt. Men jag skulle vilja äta upp träd nu. Kan jag få göra det eller? Varierad kost for life. Jag älskar det. Så slänger man i lite pudelkött där också. Åh nej. Det är rätt brutalt kommer jag på nu att jag går runt och äter människor och pudlar. Men vem bryr sig? Det är bara ett spel, tror jag. Tänk om det här skulle vara på riktigt. Det hade inte varit så bra att fråga mig. För tänk om det här hade varit på riktigt. Då hade inte jag velat vara personen som springer omkring här och blir uppäten av en stor råtta. Eller katt. Eller vad det nu är. What? Är vi inne här igen? Är det du? Jag stannar upp dig. Stanna hörni. Jag har något viktigt att berätta. Jag har redan varit inne i den här banan. Och jag vill inte spela. Nej, kom tillbaka nu. Kom tillbaka, säger jag. Lägg av med det där. Sluta upp med det där. Ni hör mig. Jag vet att ni hör mig. Ni vet hur jag pratar. Och ni vet att jag vill. Ni vet att jag menar allvar. När jag ställer mig så här framför er och sluta! Stanna! Jag vill inte spela den här banan igen. Hör ni det eller? Okej, mina vänner. Ibland så får man inte alltid som man vill. Jag, Tommy, den gudomliga, åker runt här på den banan. Och vill inte spela den här banan. Men jag måste ta tjur med hornen och göra det ändå. Så njut av den här timelapsen. Så ses vi i nästa bana. Oh, hörni, alltså helt seriöst. Man kunde hålla in mellanslag för att spela på datorn. Och då kan man åka jättefort. Kolla vad snabbt jag är. Fast jag missar typ alla. Okej, vi ska se här. Åh, kan vi äta upp er? Ja, det kan vi. Jag vill äta upp allt som finns här. Alla bord, alla stolar, allt. Alltså, det går för fort på mina ögon. Jag fattar ingenting. Jag fattar inte riktigt vad som händer om jag ska vara ärlig. Men där, okej, det ska vi också ta. Så, stolarna är lite svåra att äta upp om man säger. De är lite svårsmälta. Okej, de där bordsbenen också. De är inte att leka med. Okej, vi kan äta upp alla bord. Wow, skojar du med mig? Kolla, jag kan äta upp alla bord också. Okej, nu snackar vi. Jag kan äta upp alla skåp här också. Yes, det är så bra. Ät, Tommy. Ät så fort du bara kan. Kolla vad stor det är. Jag är 2,5 meter, jag är så 3 meter stor. Jag är typ världens största råtta. Eller katt. Så skulle du vilja se när jag fortsätter spela Tasty Planet. Ge en fet tumme upp på den här videon. Så ses vi nästa gång.